Ingen kan hålla tårarna tillbaka när Ellen hyllar sin mamma. Hennes änglalika röst lämnar ingen oberörd. Ellen Krauss vill hylla sin mamma med gripande låten. Resultatet får de andra deltagarna att gråta floder. Nu har det blivit dags för den 14:e säsongen av Så mycket bättre, i ordningen att dra igång. Peg Parnevik, Ellen Krauss, Mappe-Marit Bergman, Eagle-Eye Cherry, Dogge Doggelito, Jonathan Johansson, Sanne Salomonsen, Per Viksten och Omar Rudberg som intar huset, Grå gåsen, på Gotland. Redan i det första avsnittet för säsongen bjöd artisterna på magiska tolkningar. Under andra avsnittet fortsätter framgångssagan. Under middagen börjar artisten Mappe berätta om sin barndom och hur hon under en tid bodde på ett barnhem där skräcken alltid lurade runt hörnet. Det var jättefarligt där, det var hemlösa, det luktade sopor och när man gick ut så kände man faran och skottaromet i luften liksom. Många som bodde på det här hemmet hade föräldrar som gick på droger, det var inte så himla lugnt. Det var väldigt jobbigt att inte bo med mamma och liksom, ha henne där varje dag. Men samtidigt förstod jag att hon var tvungen att göra det, så jag accepterade det och blev van vid det här hemmet och den här miljön, säger hon i programmet. Sedan kom Mappe till Sverige och fick bo med sin mamma igen. En stor kontrast. Mappes mamma har alltid betytt mycket för henne. Hon var den som stöttade hennes musikkarriär och de var alltid tajta. Hon var allt för mig, säger Mappe i programmet. När Ellen Krauss berättar att hon tänker tolka Mappes låt, I'm gonna live for you, är Mappes svar direkt att hon kommer att börja gråta. Ellen Krauss hyllning till sin mamma. Mappe säger att låten handlar om en tid då hon inte ville leva längre. Hon gick igenom flera depressioner. Låten är också skriven till Mappes mamma som gick bort i skelettcancer. Jag har inte bearbetat hennes död för hon var sängliggandes i 5 år. Hon hade skelettcancer men var alltid så här. Sluta gråt, jag kommer alltid vara med dig, så den är till henne. I'm gonna live for you, I'm gonna sing for you. Mappes berättelse får de andra deltagarna att torka tårarna och Ellen berättar att hon inte gjort om låten speciellt mycket och att hon tänkt att det är en hyllning till sin egen mamma. Till alla mammor. Men det hon gör med den berör alla, inte minst Mappe som efter bara några sekunder bryter ihop vid middagsbordet. När Ellen sjunger de vackra raderna forsar tårarna ned för hennes kind.